Kim, en av tränarna i Ekologen. Ikväll är det sista träningen inför helgens premiär. Är det något ni ska fokusera extra på ikväll? Ikväll kommer vi fokusera lite extra på försvarsspelet. Vi har någon som precis kommit tillbaka efter skada. Kommer att se så att de har skött sin träning fast de varit skadade. Sen kommer vi finslipa lite på 7-6-spelet, 6-5-spelet och lite på anfallet. Det ser ju bra ut. De håller ju igång full rulle här nere ju. Ja, det är full trupp idag, så det är jätteskönt. På söndag, premiär, en lång bussresa borta mot Örebro. Hur tar ni er dit? Vi kommer att åka från Hörby 07.30. Ja. Sen stannar vi och käkar lite lunch på vägen upp. Och sen är vi uppe cirka 2 timmar innan match. Sen förbereder vi oss för premiären som vi har sett fram emot länge. Så ni har gemensam buss? Vi har gemensam buss. Ja, precis. Känner du själv att ni är 100% redo att starta upp säsongen nu? Jag tycker att vi är det. Framförallt tycker vi en helt underbar stämning i gruppen. Killarna har gjort ett fantastiskt jobb på försäsongen. Mm. Och nu ska de få belöning och spela seriespel. Så det har vi längtat efter. Vad dina tankar om premiärmotståndarna då? Örebro, vad vet du om dem? Vi vet ju att de kommer vara ett av topplagen. Stora, starka spelare. Mycket rutin. Vi kommer för att kämpa hårt bakåt. Mm. Det är vad vi ska titta lite på idag framförallt. Mm. Hemmaplan för deras del. Ett plus för oss om vi kan ta en pinne med oss hem. Mm. Hur är status i laget då? Status i laget ser bra ut. Vi är väl i stort sett allihopa redo på spel. Har ni redan nu gjort upp någon målsättning för säsongen? Målsättningen vi har gjort är att vi ska vara bättre placerade än förra året. Och då slapp vi precis kvala. Ja. Så någonstans i mitten så har vi varit supernöjda i år. Har du tittat på serien i övrigt? Några andra lag? Eller någon speciell match? Du bara, wow, den ser vi fram emot. Ja, vi måste ju säga Eslöv. Eslöv, ja. Alltså, ja. Derby är ju helt fantastiskt. Ja. I fjol hade vi ju såklart lite derby mot andra farmalag, men det är inte samma sak. Nej. Så Eslöv-matchen ser vi väldigt mycket fram emot och jag tror de ser fram emot oss, också. Det tror jag med. Jag önskar ett stort lycka till. Tack snälla.